tog ju lång tid. Det var svårt, Uffe. Det var svårt. Flötet hann inte ställa sig. Jag ska sluta meta ruda, börja med sånt här istället. Rudamete kan vara otroligt frustrerande och tålamodsprövande för den delen. Men när det nappar mycket så är det lätt att dra slutsatser, och jag blev i alla fall övertygad om några saker efter denna dag. Kanske finns det något nytt även för dig. Den har ju tänder ju. Om ni nu kollat så här långt så får ni gärna gilla och prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. För det är ju den huvudsakliga belöningen för oss som gör YouTube-videos. Fler prenumeranter helt enkelt. Ja, hej och välkomna till den här filmen där jag ska meta regnbåge idag. Jag har fått i uppgift att här med några kompisar försöka fiska bort alla mindre regnbågar från den här dammen. Som sen ska flyttas över till en annan damm. Ska vi veta också att i vanliga fall får man ju inte lov att meta här i denna dammen. Så ni som känner igen var det är någonstans, ni får vara medvetna om att i normala fall är det bara flugfiske här. Nu hade vi lite otur också att det slog om här från plusgrader till minusgrader. Alldeles nu i veckan. Så att det är ganska kallt om fingrarna får vi säga. Så, fisk över 2 kilo skulle släppas i igen. Så att den får vi släppa där. Det är bara de under 2 kilo som ska flyttas till en annan damm. Det blir en bra fight för sig. Ja. De 2 utläggen, 2 fiskar. Det är väl bara att köra på. I många regnbågsvatten, åtminstone nere i Skånetrakten, är det normalt sett förbjudet att meta. Men den här dagen så var vi några kompisar som hade blivit ombedda att meta upp regnbågarna i detta vatten. De fiskar som vägde under 2 kilo skulle flyttas och de över 2 kilo skulle sättas tillbaka. När man ser hur det nappar så är det lätt att förstå varför det vanligtvis är förbjudet att meta. Man hade helt enkelt fyllt sin kvot på 2 eller 3 regnbågar inom 15 minuter och sedan hade man fått åka hem eller möjligtvis köpa ett nytt kort. Men så är det ju naturligtvis inte alltid. Ni som fiskar i vatten där det är tillåtet att meta regnbåge vet att det kan vara nog så klurigt att lura dem med mete också. Men just här i detta vatten denna dag så var det inte särskilt svårt. Tekniken jag använde var inget märkvärdigt. Jag körde med mitt Take-Part-spö med ett 0,5 grams flöte, 0,20 lina och krokstorlek 12. Som bete använde jag ett majskorn. Nummer 3. Ni ser även att jag loosefeedar några pellets, men ytterst lite. Jag tror att jag gjorde av med högst 0,5 deciliter sammanlagt under förmiddagen på den här platsen. Det verkar ju vara helt fullpackat med regnbåge i dammen. Ja. Det här är väl också ett gränsfall till en 2 kilos. Men vi får låta ägaren avgöra om den ska flyttas eller inte. Det jobbiga är att man måste värma fingrarna varje gång man har fått en fisk här. För det är ofantligt kallt både i luften och i vattnet. Ja, man förstår ju varför det liksom är förbjudet att meta i regnbågsvatten i vanliga fall. För detta var ju, missade jag ett napp till. Detta var ju helt ofantligt vad det nappar på här. Den gick på flötet.
Kan det vara så de går ännu högre upp i ytan som man skulle... De är ju där och attackerar det direkt när det landar i princip. Här kom det faktiskt ner till botten. Ja. Det blir alltså is här på spöet med sånt fiskslem och vatten, så blir det fan ta med is. Så pass kallt är det. Så det ligger, jag tror det var 2 minus när vi kom i morse. Plaskar ner och så, om de kommer på plasket kanske. Nu ser det ju ut som att fisken nappar liksom på vad som helst som landar i vattnet. Men det finns kanske ändå en del lärdomar att dra av detta. Till att börja med så var vi enbart 4 stycken som metade. Inga andra besökare var på plats. Och det gör att det var lugnt och inte en massa spring längs kanterna. I vanliga fall är det ofta mer folk vid en regnbågsdamm och folk byter plats ideligen. Någon kanske till och med har med sina barn som stojar och leker och springer omkring. Det gör att det blir mer liv längs kanterna och det gör att fisken nappar sämre. Det är i alla fall min teori. Och jag fick stöd för min teori en stund senare när jag bestämde mig för att sätta en kamera mitt emot där jag fiskade. Efter att ha placerat den kameran så dog fisket ut helt. Och det är ju något man definitivt bör ha med sig när man ska flygfiska i den här typen av vatten. Att när man rör sig längs kanterna så stör man fisken. Fisken är ju säkerligen van vid att folk går längs vattnet, men de verkar ändå störas så pass att de inte vill äta just då. Ett tänkbart scenario i ett sånt här vatten är ju att man går fram till kanten och gör ett antal kast, men när det inte hänt någonting på 10 minuter så går man vidare. Det kanske är bättre att sitta still i 5 minuter och sedan fiska i 10 minuter efter det utan att flytta sig. På så sätt får fisken lite tid på sig att vänja sig vid att man står vid kanten där. Det var som fan. Jag tror det var för att jag var där och sprang. Så blev de störda. Jag undrar, jag har blivit lite så om det är annan fisk också här. Ja, det är det. Det är öring också. Ja, men om det är mört eller något. Ja, det är det säkert. För jag har haft några sådana som jag tycker har varit sådana tydliga napp som borde ha gett fisk. Du ser, spöet böjer sig inte så mycket. Nej, det är den här svarta utan det är gummibandet som tar stötarna liksom. Ja. Annars hade ju linan pajat direkt. Ja. Det var något annat. Det var nog en öring, va? Ja, det var en öring. För så små sätter ni inte i? Nej. Nej, jag undrar om inte det var... För den var ju bara på ett par hektar ju. Ja, men det är öring. Och en till. Eller om det är samma, det vet jag inte. Ja. Fin, eller hur? Jättefin. Vänorring är det. Är de vilda eller? Ja. Ja, men då är det säkert sådana jag har missat några gånger. Ja.
Men de här ska inte upp, va? Nej. Kolla här, en liten öring. Vild öring. Vemöring. De ska i... hugger mer nere på botten nu här. När jag metade multe i hamnen i Lomma på 90-talet så kunde man krypa och kravla på stenarna för att inte störa fisken som man ville skulle gå upp och ta sitt flytande bröd. Ganska ofta så kom förbipasserande och klampade rakt fram till kanten helt ovetande om att de störde fisken. När man bad dem backa undan eller flytta sig för att de skrämde fisken så var de ännu mer oförstående. Vadå? Fiskarna är ju där. Jag ser ju dem. Det var en kommentar de kunde ge då. Men bara för att fisken inte flyr hals över huvud betyder det inte att de inte blir störda. Jag lyckades aldrig få någon multe att äta medan folk var i närheten. Och jag är övertygad om att regnbågarna funkar likadant. De flyr inte till världens ände när folk rör sig vid kanten i ett sånt här vatten. Ja, för var skulle de ta vägen när det står folk liksom överallt? Men jag är övertygad om att de blir lite kinkiga med att äta. I alla fall ett tag. Så om du vill öka dina chanser att fånga dem bör du röra dig försiktigt och inte vara rädd för att sitta still och vänta. Det kan i alla fall vara värt att testa. En annan sak jag märkte var att det verkade nappa snabbare om jag plaskade ner tacklet. Regnbågsflugor med en så kallad guldskalle kan kanske vara värda att testa eftersom dessa landar med ett litet plopp. Ja, jag hoppas att ni fick lite nya tips till ert regnbågsfiske i denna film och nu kanske ni vill kolla på någon av mina tidigare regnbågsfilmer där jag testar olika vatten. Och om ni har förslag på vatten som jag borde åka och testa så får ni gärna skriva det i kommentarerna nedan. Vi ses!